Asterix, se upp! Oh! Upp med nävarna! Det blir ditt livs överraskning och det är ingen nallepicknick! Asterix, drick innan det är för sent! Se upp! Åh, nej! Det kallar jag björnfäll. Så, herr medicinman. Hur skulle det smaka med egen medicin? Wapiti kimasabi wapiti kotaluta mia kulda. Fula ankungen. Hoppas han förvandlas till svan. Då kan han flyga hem. Ja, det är hög tid att vi åker. Men vad gör hon, tror du? Oj, indiansk snabbmat. Om inte det hjälper Obelix, hjälper inget. Ankor är väl vegetarianer? Inte denna. Självklart, nu minns jag ju. Boten mot minnesförlust är ett grillat vildsvin, oralt intaget. Åh, vad det var gott. Nu blir det dessert. Hur säger man farväl på indianska? En hand på hjärtat, den andra i luften. Se! Ciao! Nachima, on that tower walks together, but we will find a way to say goodbye. I'll never forget, say goodbye. I believe in the day, say goodbye. Obelix, skynda dig nu. Våra vänner väntar. Tack för den här tiden och tack för fjädern. Farväl. What a wax.